Ja, det är jag. Alltså. Nej, det startar inte. Ja, nej, den är helt död. Jag skulle träna idag, tänkte jag. Om det är fel på motivationen igen. Om jag har sladden i. Ja, strömsladden sitter i. Gör den. Så att jag vet inte var. Att jag kan träna ute istället då. Men. Ja, jag får prova. Tack för hjälpen. Nej, jag ska inte ringa och tjata mer. Hej, bra. Ja, hej. Ja, tjena. Välkommen till en ny vlogg. Ja. Jag försöker hitta anledningar till att inte träna. Nej då. Men jag är väl seg som vanligt. Klockan är ett här nu. Planen för dagen är att springa ute först. Köra löpansintervaller, få ihop 30 minuter. Köra lite TRX. Springa ute igen. Sen är det klart. Och då får jag in över 20 timmar i veckan. Det är bra. Så det är väl bara att samla ihop resten av sig själv och bege sig ut då. Det finns väl inte så många mer ursäkter att ta till. Vi hörs. Tja. Delen av passet avklarat. Tre block blev det. Med 4 minuter, 3 minuter, 2 minuter, 1 minut vila. Eller intervall, med 1 minuts vila mellan allting. Så körde jag första blocket, alltså 4, 3, 2, 1 minut med 18,9 km timmen och 0%. Det är 3,10 fart. Sen körde jag andra blocket på 5% lutning och 15 km timmen. Och tredje blocket var 12 km timmen och 10% lutning. Så 30 minuter totalt då. Och det kändes helt okej. Inte så hög puls. Men jag var ändå över tröskel i liksom ansträngning och sådär. Nu blir det TRX-band och sen ska jag jogga ner. Måndag idag, åkte till stugan, springa 3 timmar, det blir min vanliga tur. Det börjar med 7 km grusväg typ. Sen blir det lite stig och så en del, mycket i och för sig. Sen blir det mer grusväg och så stig. Men 3 timmar blir väl 30-35 km kanske. Startar på 200 meter över havet. Högsta punkt är strax under 500. Sprungit i 12 minuter nu. Kämpa. Då var grusvägen klar. 7 km på strax under 35. Och nu väntar stig mot Björnberget. Tjo, då har jag sprungit 8 km stig sen vi såg sist. Över Björnberget och nu är jag i ljusbodarna. Fin färbord mitt i skogen. 15 km, 1,23. Ska ta oss upp mot banans högsta punkt. Minnaråsen. Myrjävel. Inte bra för snittfarten. Riktigt jävla grisavsnitt där. Nej, jag gillar mer kupering än blött. Tycker inte om att bli skitig. Men det är lite sent tänkt nu.
Skinnaråsen mot Utkikstorn. Ingen riktig brytarbacke. Syns inte på filmen, den är ganska brant. 1,48 nu. Snart 2 mil. Jaha, Skinnaråsa berget. 496,3 meter över havet. Och startar som sagt på 200. Så det är lite uppför här. Pusta som jag skulle vara en jävla storrökare. Men så många cigpaket per dag röker jag inte i alla fall. Och ni ser, storslagen utsikt. Där tror jag Djursjön ligger. Någonstans dit ner ska jag. Där borta kanske, om ni ser en sjö där. Där ska jag till Frosjön. 1,10 kvar då bara. Det går bra. 243, 29,8 kilometer, 642 kilometer, snart hemma. Känns okej ändå, men lite trött var jag väl inne. Här är dansabacken, jag sprang intervallen när jag var lite. Sandbacke. 33,3 kilometer på 3 timmar. 666 höjdmeter faktiskt. Och väl helt okej. Känner lite i vaderna. Lite löparknän i slutet. Men... ah, ja. Nu ska jag vila imorgon också. Det blir bra. Tisdag och vilodag. Då får man hålla på med den här istället. Vi måste fixa så att handbromsen funkar. Det var ett jävla meck med det. Jag har byggt något jävla fäste till det. Jag höll på grejer med den här förut. Och då läckte den i spolningen. Det har vi tagit loss och fixat. Det var någon jävla dåre som körde på min bil här bak förut så att parkeringssensorerna slutade funka. Jag bytte. Köpte 4 nya. Blev inget bättre. Tog ner hela kablaget och då hade 3 kablar gått av. Så då satte vi ihop kablarna igen och då funkade det i alla fall. Det är kul nästan igen. Trött och ont överallt också. Och nu den här veckan ska jag smacka in 14 timmar typ på fredag. Sen ska jag vara i stugan över helgen. Och vila lördag söndag. Kriga på. Ja. Kört på den här vägen igen. Mellan Borlänge, Bäsna mot Mockfjärd. Tillbaks. 10 gånger 6 minuter. Med 2 minuters lugn åkning. Ni vill ha. Rak motvind hela vägen bort. Alla vimplar stod mot mig. Jag tänkte, yes, nu ska det bli skönt de sista 3 ska få med min. Jo, oh, hej du. Då blåser det motvind fast jag vänder. Det är helt jävla sjukt det här. Har du seg och låg puls. Lite ont i armar. Underarmar, handleder. Nej, det är bara gräva ner sig själv alltså. Men, förutom det var det väl inte så illa. Nu har jag kört 1,51 och jag ska vara ute i 3. Yes. Hallå, hallå. Vad en jävla idiot som ska hålla på att klippa gräset precis när jag satt mig. Jävla mongolid. Jag har inte väggat faktiskt, men jag är ute på 5 timmars stakning. Och så tänkte jag, jag stannar och tar en cola. Jag är så jävla törstig. Det kommer 3 timmar nu, här i Falun. Blir det 2 timmar till att komma hemåt. Jag sov så jävla dåligt de senaste tiden. Så jag sov fan till 11 idag. Lät mig sova ju lite. 7 timmar sedan. Jävla CP. Köpte. Alltså jag fick sov till 11 idag. Stack upp till 12. Men. Så kan det vara ibland. Huvudsaken träningen blir gjort. Hyfsat bra vindar idag, ute på 304, 5 timmar, som sagt. Bomba på. Det blev lite jobbigt där på slutet. 91,3 typ.
Ja, 19,3. 5 timmar startning på Svenon 4. Ja. Sitta här och försöker klippa ihop den här vloggen. Det är bara torsdag idag, men jag tror vi klipper den nu alltså. För imorgon ska jag träna. Sen ska jag plocka ihop det sista. Sen ska jag hämta Alfons och så ska jag åka till stugan. Orkar inte ta med mig någon dator dit och sådär. Men jag får en filma där och så om det blir något filmat då. Men då får ni en liten kortare vlogg i antal dagar då. Men den blir ju hyfsat lång ändå då. Blir den. Men då får jag tacka för att ni har tittat även denna vecka. Så hoppas jag att vi ses nästa vecka. Tack. Hej.